Nasim, du skriver om algoritmer i vården, hot eller möjligheter för profession och patient. Och Du pratar om både möjligheter och risker med de här nya beslutssystemen som är kopplat till algoritmer. Och du skriver att du tycker att läkarrollen är inne i ett existentiellt omvälvande skede, där den både utmanas och förstärks av ny teknik. Vill du berätta vad menar du med det? Apropå hattar, jag har också en facklig hatt. Jag är ordförande i e hälsoläkarföreningen så jag är förtroendevald, en intresseförening inom Sveriges läkarförbund. Vår yngre förening, SYLF, motionerade i höstas om att förbundet skulle prioritera att sätta AI högst upp på agendan, vilket antogs och lite grann. Nu tittar jag på Marcus frustration nämnde du. Det är för att våra medlemmar, vi är också frustrerande nog medvetna om all teknik som finns, både att faktiskt plocka de där lågt hängande frukterna. Alltså alla vi, vi lever i ett digitalt samhälle. Det, heter att det är fjärde industrirevolutionen och faktum är att sen elden och hjulet har människan umgåtts med tekniken. Och tekniken har löst många problem. Så den frustrationen och till läkare, min absolut starkaste lojalitet är mot våra gemensamma skattepengar. De ska användas rätt och det ska skapa ännu större jämlikhet i vårdens utfall, vilket vi idag inte har. Jag vet både som läkare och forskare och i min globala roll att socioekonomi påverkar vårdens utfall och hälsa. Det räcker bara att inte behärska svenska i Sverige och faktiskt bli bemött annorlunda. Där skapar tekniken en väldigt viktig roll och det är snarare så att sylf och vi i Hälsoläkarföreningen bjuder in tio stycken läkare under utbildning gratis till Vitalis. Ja, det har varit Vitalis vecka för att utbildas. Och när vi går laget runt och när de får utbildning i teknik och i AI om digitalisering så är deras drivkraft att använda tekniken för att göra vården mer jämlik, mer tillgänglig och så vet ni allihopa här inne. Annars är det bara att gå ut och söka och titta. Alltså oavsett var i världen vi lever vårdbehovet ökar och så som vi håller på och jobbar idag kommer inte räcka och jag är faktiskt lika eh, mån om och orolig för omsorgen och förhoppningsvis så finns det människor som kan ta hand om mig om jag nu blir gammal och kommer till ett boende. Så där är vi angelägna att också gå in. Jag gillade hela initiala för politiken ska faktiskt skapa ledstänger och ramverk för att både gasa och bromsa, alltså gasa när det behövs för att vi behöver det och bromsa där det skulle kunna finnas risker till avart eller missbruk. Och för att lägga till en sista sak. Jag känner mig väldigt trygg både efter att ha gått en lång läkarutbildning, varit akutchef och jobbat med. Alltså vi har enligt patientsäkerhetslagen strukturerade arbetssätt för att hitta avvikelser och avvikelser att hantera, ha transparens så att när det går galet våga prata om det för att hela målet är lärande och justering och iteration för att inte upprepa det. Likaså i medicinsk forskning, vi har best praxis. vi har etikprövningsmyndighet det finns ordning och reda och det är snarare det jag skulle vilja se mer av och att i så fall med hjälp av styrning se till så att. Våra vårdpersonal får tillgång till tekniken så att frustrationen inte heller handlar om att vem är det som driver utvecklingen? För det är klart ingenjörer alltså nu hoppas att ingen tar illa vid sig. Jag har jobbat nära många ingenjörer. De kan göra coola grejer. Och så brukar jag fråga dem okej, okay, vilket problem löser denna coola mojäng? Och då behöver vi alltså ha de här innovationsmiljöerna, iterationsmöjligheterna och policylabben i hjärtat i våra vård och omsorgsorganisationer så att jag applåderar det som Marcus Matteby gör där uppe i Ånge, Sundsvall. Vi skulle behöva göra mer av det för att vi som människor och profession med kunskap måste ha makten över teknikutvecklingen. Och har ni det idag? Sådär. Jag gillar det som EU gör med hela EHDS, European Health Data Space. Jag har skrivit lite grann, ni vet, alltså är det, 28 000 tecken och några sidor, man hinner inte gå igenom allting, men, men någonstans att inom ramen för, ni vet, algoritmer, vi har pratat om transparens, vi har pratat om att det ska vara ansvarstagande och naturligtvis en algoritm ska vi kunna lita på, håller med, tillitsförtroende. Och algoritmer bygger vi på data. Så grund ett är att datan som den här algoritmen tränas på och byggs på ska vara tillförlitlig. Det är jättemycket jobb Och det är grunden. Ni vet, det är så här när man bygger hus, det är basen i det här huset som vi kan bygga överallt. Så någonstans där. Nu pågår det ett arbete att möjliggöra åtkomst till data och sen så att faktiskt engagera, skapa mer innovationsmiljöer. Och det är en hel del pengar som utlyses från eh, EU att gå in i så fall och bygga. Vi är vana vid, ni vet när man kommer i, i världen och ser ansedda sjukvårdsinrättningar, då har de bakat ihop det som är utbildning, forskning och klinik väldigt nära. Det som är nytt nu det är att det behövs också jobba nära teknikindustri. Men att det ska finnas en transparens och hitta roller för att vi behöver varandras kunskap för att kunna igen gå tillbaka till att utvecklingen ska vara purpose-driven, alltså ha ett syfte. Och de syftena, det sätter vi i vården och omsorgen. Och vilka är de viktigaste etiska övervägandena man måste ha när man implementerar AI-system i vårdsystemet? Ja, komponenterna i ansvarstagande AI finns. Jag har delvis varit inne på det. Men för att lägga till, jag minns att ni vet, alltså det här med att en algoritm ger beslutsstöd, lite förslag. Det minns jag även som yngre läkare. Ni vet, EKG-maskiner på sjukhus, de brukar spotta ur sig någon form av tolkning. Och jag lärde mig med Nassim, visst du kan titta på det men jag lär mig att tolka själv. Jag har också citerat i, i boken Massai-studien, den här stora eh, så kallade randomiserade kontrollerade studien RCT från Skåne där vi har sett att okej, okay, istället för två radiologer i bröstcancer-screening så kan vi ha en AI-radiolog. Sista beslutet är ändå den här legitimerade läkaren Alltså Ansvarsfrågan måste vara tydlig. Men att eh, AI kommer in som eh, beslutsstöd eller i det fallet till och med ersätter en radiolog. För ni ska veta, i Sverige och i världen det är, br det är brist på bröstcancer eh, mammografiscreening-radiologer vilket gör att vi försenar tid till diagnostik för våra kvinnor. Så ansvarsfrågan, att det ändå är jag som doktor som och har vad ska jag säga, ansvaret i ett en vårdsituation.